Beräkna 15 och därmed 3 roten ur 7 genom 15 subtraherar 3. Multiplicera roten ur 7. Avrunda svaret till 2 decimaler. Ska göra det. Då har vi parentes där. Har vi 15. Och därmed 3. Och sen shift roten ur 7. Dividera med. Parentes igen då. 15. Denna gången subtraher med 3. Roten ur 7. X. Så har vi 3,25. Så. Det är ungefär 3,25. Det fick vi där.